Men tvivlet är en syra som förtär fler drömmar än vad drömmaren kan ge. Och endast genom Nyman kan vi då vår drömbilds varma skönhet återse. Jag konserverar därför det som passar, allt som har tröstens färg och liknar livet. Och var gång ångesten i skeppet tassar och skräck och ängslan pinar våra nerver, serverar jag av Nymans drömkonserver.